om man är ute i rätt tid då gör det sig nästan självt. Så här ser det nu. Visst. Så här går det till. Ja. Håll upp den här en gång till jag ska ta en bild. Nu har vi gjort det vi behöver. Det var kursen. Så att... Skalar man på träd då? Liksom, kan man... Ta så mycket man kan. Ja, här kan man ju ta ända ner till roten. Eftersom här hade vi ju då en... Men man kunde ta emellan där. Ja. Eller? Ja, visst. Men här har man ju kvistar och där är ingen mening att ta det för att Nej, men emellan det blir ju kvistar. hår i näven i alla fall. Om man lägger snittet förbi kvisten och lägger på kvisten Så, så att du får en ytterkant. Som vi brukar säga. Ja. vi kan se om det lyckas. Nu blir det här egentligen onödigt stort flak så där, men bara för att testa kan vi göra. Se till när att man liksom får med sig alla lager. För som ni ser här så är det väldigt lätt att näven delar sig. Och det är väl företrädesvis på unga träd. Utan att man ser till att man får med sig liksom alla lager ända in till savbarken. Ja, du måste ha hårt. Ja, fina bitar. Byxben. Men hur är det när man skär då? Alltså man skär ju upp savbarken här också. Spelar det någon roll då? Om man skär igenom den här? Ja. Nej, det spelar nog ingen roll. Men kan man undvika det så är det lika bra det. Därför att annars så kan det släppa ända inne vid stammen här och då följer det med så det sitter fast på den. Och det är ju onödigt för det måste man ta bort i alla fall. Hur länge dröjer det innan man kan skörda igen då? Ja, enligt min åsikt så är det en gång. Egentligen därför att den näver som sen bildas, det tar ju ganska många år. Den blir liksom så väldigt skör och liksom fnasig. Så att den är väldigt svag egentligen och svår att hantera. Så att ska man ha bra kvalitet då är det en gång.